välkomna till dagens föreläsning där ämnet är ekonomistyrning inom vård- och omsorgsverksamheten. Och det är Oskar Lanneheim, seniorkonsult och affärsstrateg på Ensolution som kommer att hålla i dagens föreläsning. Oskar kommer från kommunal omsorg. Han har jobbat i 10-15 år inom socialtjänsten, inom både IF och äldreomsorg. Och han har även jobbat som controller och chef inom produktionsorganisationen. Föreläsningen kommer att delas upp i två olika delar och det blir ungefär 20 minuter per del. Välkomna! Hej! Ja, jag heter ju som sagt Oskar och jag har förmånen att få komma hit idag och prata om någonting som intresserar mig jättemycket och det är ekonomistyrning i vård- och omsorgsverksamhet. Det är väl inte bara jag här i rummet som vet att det ibland kan vara lite utmanande med styrningen eller den ekonomiska styrningen i vård- och omsorgsverksamhet eller socialtjänstverksamhet. Och jag tänkte prata lite runt mina tankar om hur man åstadkommer och utvecklar en ekonomistyrning i den sortens verksamhet. Jag tänker inleda väldigt, väldigt kort med någon form av bakgrund. Jag tror ni kommer känna igen den. Jag hoppas ni kommer känna igen den bakgrundsinfon. Det är liksom ingenting jag har hittat på utan det är sånt jag har sett ute i kommunsverige. Sen tänker jag gå in på vad jag och vi tycker är viktigt att ha på plats för att kunna säkra en välstyrd vård- och omsorgsverksamhet. Och sen runda av med lite poängen och resultaten av att om man gör så som jag beskriver helt enkelt. Generellt kan man väl säga så att det är många kommuner som har utmaningar i sin vård- och omsorgsverksamhet. Jag tror nästan samtliga i rummet som har jobbat i den här verksamheten vid något tillfälle har varit med om att pengarna räcker inte. Man får signaler i budgetuppföljning och liknande att det blir ett ekonomiskt underskott vid årets slut etc. etc. Så det är allt för vanligt så att säga skulle jag vilja hävda att man har känner igen de här tecknen eller man ska säga. Jag tycker också när man är runt bland Sveriges kommuner att ofta så är det ganska otydligt vad som ska åstadkommas. Alltså vad är en enhet, en organisations uppdrag så att säga. Det är också någon slags bakgrund tycker jag som är värd att hålla i minnet när man diskuterar ekonomistyrning. Det finns en otydlighet runt om vad det är som förväntas. Vad är det en organisation ska åstadkomma? Vad är ett bra resultat? Inte alltid i ekonomiska termer men även i ekonomiska termer. En annan bakgrund som präglar det här området, de här verksamheterna ofta, det är ju att man har svårt att mäta resultatet av insatta resurser. Så de mätningar, de uppföljning som görs, sker ofta snarare att man mäter metoder eller processer snarare än resultat. Det är väl någonting också som kan bidra till att förklara liksom den här fonden som finns eller som vi verkar i. Och sen så behöver man ha med sig som bakgrund också att det finns väldigt olika fundamenta i de olika delarna av vård- och omsorgsverksamhet. Och styrningen kommer av det skälet behöva se väldigt olika ut. Beroende på vilken del av en organisation det är. Det som jag tror ni känner igen allihopa det är ju åtminstone att de flesta verksamheter har liksom en myndighetsutövande sida och de har en producerande sida. Och styrningen av dessa två sorters organisationer är ganska olik och kräver helt olika förmågor. Några utmaningar och svårigheter som vi och jag stöter på när vi är ute bland er då, bland Sveriges kommuner och försöker titta på den här verksamheten är att det finns ofta ganska liten tradition av ekonomistyrning i verksamheterna. Man är helt enkelt inte jättevan vid att faktiskt styra de här ur ett ekonomiskt perspektiv. Vi stöter ofta på kultur eller praxis någonstans i stil med att det går inte riktigt att styra. Det blir vad det blir så att säga. Det är inte alls en ovanlig kultur i de här verksamheterna när vi är runt. Inte sällan så möter vi vissa motsättningar mellan verksamhetsintressen och ekonomiska intressen. Verksamhetspersonerna, personalen, även chefer ibland har lite annat fokus och lite andra prioriteringar än ekonomer och budgetansvariga chefer, fullt ut budgetansvariga chefer.
Det kan finnas kulturer där det faktiskt är ganska accepterat att nej, men budget är inte så viktigt. Och vi stöter också, och jag stöter också väldigt ofta på när jag pratar med chefer om ekonomistyrning och deras ekonomiska resultat, sådana saker. Att man liksom överlåter ansvar, man överlåter jobbet till sin controller eller ekonom. Man tar som chef inte riktigt, man behöver kanske inte ens ta riktigt ansvar för ekonomin, för det är controllern som kan, det är controllern som gör. Och då vill jag trycka på det, just den kulturen, så att säga. För jag har ännu aldrig träffat en organisation där en controller eller en ekonom har mandat att fatta beslut som de facto påverkar kostnadsnivån. För det som påverkar kostnadsnivån, det är alltid chefsbeslut. Du kan inte ha en controller som bestämmer att en controller tar sällan ett beslut som innebär att vi sänker en personaltäthet eller vi lägger ner en verksamhet. Det är alltid cheferna som tar de besluten. Och sen det sista som vi finns i och som är en utmaning med verksamheterna. Jag ska inte säga att det är sista, men det är det sista jag tänker lyfta här och nu. Det är ju att den här verksamheten är lagstyrd. Och det är, det vet vi allihopa, men det lyfts ofta ibland, om jag ska vara lite skarp, som ett skäl till varför man inte kan eller ska, eller kanske rent av vill, säkerställa att den ekonomiska styrningen faktiskt är så vass som den skulle kunna vara och behöva vara. Det används, ibland har jag stött på lagstiftning som ett argument för att slippa styra. När vi och jag tittar på ekonomistyrning så har vi ju lite någon slags teori. Vi har en, jag ska inte säga en mall, men vi har ändå liksom ett antal punkter som vi tycker är väsentliga som präglar de organisationer där vi ser att det är välfungerande. Den första punkten jag skulle vilja lyfta, det är att framgångsrik ekonomistyrning börjar med den ekonomiska planeringen. Den ekonomiska planeringen är alltså budgetprocessen. Jag kommer att komma tillbaka till vad som är viktigt för en budgetprocess, men poängen är väl någonstans att om man inte har en välfungerande ekonomisk planering så är det väldigt svårt att sedan styra verksamheten i vardagen på ett korrekt sätt. Så att ekonomistyrning börjar med budgetprocess. Hur vet en organisation vad som ska göras? Också en jätteviktig faktor för att kunna styra verksamheten på ett korrekt sätt. Verksamhetsbeskrivningen brukar vi prata om då. Jag kommer återkomma till det med, men en organisation som inte tydligt har beskrivit vad som ska utföras kan ju aldrig veta hur mycket resurser den behöver ha för att utföra just det som den inte har beskrivit. Alltså blir verksamhetsbeskrivningen centrala. En tydlighet, vem som gör vad i ekonomistyrningssammanhang. Jag tog exemplet med chefen och kontrollen förut. Men en välfungerande ekonomistyrning, den kräver att man har en tydlig roll och ansvarsfördelning i vilka funktioner har vilken uppgift i att säkra att ekonomistyrningen fungerar så som budget och annat kräver. Det finns en faktor till som vi har identifierat, och det är vad jag brukar prata om, delning av den ekonomiska risken. I vård- och omsorgsverksamhet så kan man enkelt eller kort summera som att det finns två huvudfaktorer som kan förklara en totalkostnadsutveckling. Det ena är antal, styck, någonting, mängd, volym alltså. Och det andra är kostnaden per någonting. Och i en organisation så behöver man veta, om vi opponerar att hemtjänstverksamheten kostar för mycket i kommun, då behöver organisationen veta vad är det som driver den kostnadsutvecklingen. Är det att våra styckkostnader är ohemult stora, eller är det att det växer i uppdrag, det vill säga vi får flera hemtjänsttimmar att hantera. Det ena är volymdrivet, det andra är vad jag brukar kalla ineffektivitet. Det ena återfinns på biståndssidan i organisationen, det andra återfinns i produktionssidan. Så just den här, att identifiera vad är det som driver, är det volym eller effektivitet, och att också i ekonomistyrningen riskdela det. Jag kallar det för delningen av den ekonomiska risken. Sista punkten som vi tycker är högst väsentlig för att bli framgångsrik i ekonomistyrningssammanhang, det är att man har förmågan i organisationen att se de ekonomiska fundamenten. Det vill säga man har verksamhetssystem, man har olika former av verktyg som gör att de ansvariga människorna i verksamheten kan få rätt bilder av sin verksamhet ur ett ekonomiskt perspektiv. Och det behöver man kunna få enkelt till sig, och det behöver ske hela tiden.
det räcker inte om vi ska ekonomistyra med att kunna titta på verksamheten en gång om året. För då är det för sent att göra någonting åt det. Vi behöver alltså säkra verktyg och hjälpmedel som ger rätt bilder av verksamheten och som gör det återkommande och som hamnar hos rätt personer så de förstår det. De punkterna sammantaget, jag kommer gå ner lite mer detalj på var och en av dem, är ett väldigt, väldigt bra paket för att säkerställa att en organisation faktiskt kan styra sin ekonomi så som verksamheten utvecklas och i enlighet med önskemål från ledning och annat. Då går jag in lite grann på budgetprocessen. Jag inledde ju med att säga, eller inledde gjorde jag inte, men jag sa här för en liten stund sedan i alla fall att den första punkten, första liksom grundplattan för att säkra en god ekonomistyrning är budgetprocessen. Och det, så är det. Det är startblocket, det är nyckeln för att få igång en god ekonomistyrning. Det är att man har en välfungerande, transparent och accepterad budgetprocess. Och vad behöver prägla en sån? Vi kan se när vi tittar att en jätteviktig faktor är ju någonstans att det finns ett visst mått av långsiktighet i en budgetprocess. Och om jag ska tillåta mig och uttrycka mig om läget i landet just nu så är det ju ganska sällan vi stöter på budgetprocesser som är genomarbetade mer än på ett år. Så man gör en ettårsbudget och så gör man en treårsplan som oftast bara är en utsikt. Men vi ska inte gå in hur en treårsplan ska göras. Men det är väl viktigt för en organisation att höja blicken och titta lite längre bort. För mycket av det som påverkar kostnadsläget och mycket av det som påverkar förmågan att anpassa sig ekonomiskt är på längre sikt än ett år. Det är saker som kommer hända om två år, tre år som vi måste börja förbereda för redan nu. Men just den här långsiktigheten i budgetprocessen, det är en sån här punkt. Vi har sett att en budgetprocess vars mål och syfte inte är förankrat i organisationen löper en jätterisk att gå i diket och därefter att skapa en budget som man egentligen sen inte följer eller bryr sig om. Så att budgetprocessens mål och syfte för alla som är med, att det är förankrat, att det är accepterat och att man förstår det, det är ytterligare en framgångsfaktor. En annan faktor vi har identifierat, det är att en budgetprocess måste utformas på ett sätt så att den säkrar förståelsen hos chefer, på alla nivåer, alla budgetansvariga chefer, för vad innebär förslaget? Hur har det uppstått? När budgetprocessen är genomförd så ska alltså varenda budgetansvarig chef veta vad förslaget innebär och varför jag har fått min budget, eller du har fått din budget, och varför det ser ut som det gör. Det är en nyckelfaktor i själva processen, budgetprocessen. Att den skapar och åstadkommer det. En budgetprocess för att bli styrande, för det är ju det budgetprocessens syfte är, det är ju den vi ska styra mot sen. Den behöver innefatta en dialog mellan de olika hierarkiska nivåerna i organisationen. Och den dialogen, det vill säga att en underliggande chef har möjlighet att föra en dialog kring sin föreslagna budget eller sina behov med den hierarkiska nivån över. Och den dialogen, den behöver säkra att eventuella synpunkter, att de beaktas och hanteras. Om jag som chef, jag kan vara första nivåchef på enhetschef någonstans. Jag har en uppfattning om hur mycket resurser jag kommer behöva ha för att göra mitt uppdrag nästa år. Om jag inte får uttrycka den uppfattningen eller om jag uppfattar att den uppfattningen är det ingen som lyssnar på eller tar till sig, så kommer jag med stor sannolikhet inte kommitta mig. Jag kommer inte ta ansvar för budgetresultatet hos mig på det sättet som om vi säkrar att mina synpunkter beaktas och blir lyssnat på och hanteras. Det innebär inte att varje chef måste få den budget de själv önskar. Men de ska veta mina synpunkter och mina invändningar eller eventuella invändningar. Hur tas de om hand? Och de har tagits om hand. De har blivit bemötta och de har hanterats på det här sättet. Det är viktigt för att skapa den här acceptansen i processen. Sen såklart ytterligare en jätteviktig faktor, det är att det finns en tydlig roll och ansvarsfördelning i organisationens alla delmoment, i processens alla delmoment. Och nu pratar vi om själva arbetet i budgetprocessen.
jag som enhetschef ska veta att i budgetarbetet så kommer jag ha följande ansvar och jag ska lämna ifrån mig de här sakerna. Min ekonom har följande ansvar och kan hjälpa mig på det här sättet. Min chef ovanför ska förse mig med de här sakerna och jag ska rapportera tillbaka det här tillbaka. Det vill säga tydligt, vad är min roll, vad är min uppgift utifrån den funktion jag har i själva budgetprocessen. Och om man riggar en budgetprocess som fungerar ungefär på det här sättet, då har man god möjlighet till att man når slutmålet. Och det är att i slutet av en budgetprocess så ska det uppstå åtaganden. Det ska uppstå åtaganden mellan de hierarkiska nivåerna. Jag som enhetschef, jag åtar mig att under nästa verksamhetsår bedriva den här verksamheten för den här budgeten. Check på det. Så att det här åtagandet är slutmålet med budgetprocessen. I slutet av en budgetprocess då ska det göras åtagande genom hela hierarkiska nivån. Så. Ja, jag går vidare till verksamhetsbeskrivningar. Vi pratar ju om en budgetprocess är liksom plattan, men en budget är ju bara pengar. Om jag hör jätteofta så att jag har fel budget. Då brukar jag svara, hur vet du det? Jo, därför att den räcker inte. Ja, okej. Men om jag får en budget så är det ju en summa pengar för någonting. Men om jag inte kan ställa den mot någonting så vet jag ju inte om den är för stor eller för liten eller precis lagom. Av det skälet så behöver vi för att kunna säkra en ekonomistyrning också beskriva det uppdrag som budgeten på något sätt är tänkt att finansiera. Och det är först när du ställer de två bilderna mot varandra, en beskrivning av uppdraget är och en tänkt finansiering, då kan intressenter, chefer, andra ta ställning till relevansen mellan de två och så kan man ha synpunkter på det. Jag brukar säga så här att när en budgetprocess är klar och det saknas beskrivningar av vad som, eller då frågar jag ofta, alltså, finns det verksamhetsbeskrivningar? Och ganska sällan gör det inte det. Så när jag pratar om verksamhetsbeskrivningar nu, då pratar jag för verksamheter lite mer generellt, typ särskilt boende i kommun. Inte för det särskilda boendet, plommonet eller äpplet, utan för vad ska gälla, vad ska prägla särskilt boendeverksamheten i våran kommun. Den sortens beskrivning ska du kunna ställa mot en budget. Då saknar man ofta det, tyvärr. Och då brukar vi säga så här att om man tänker sig att man ska upphandla en verksamhet, då antingen att du sätter någonting på LOV, då måste man göra en beskrivning av vad är det man vill upphandla. Vi kan ta ett exempel, daglig verksamhet. Kommun Y ska lägga ut daglig verksamhet på LOV. De behöver ju Y kommun faktiskt beskriva vad ska prägla den här verksamheten i någon form av beskrivning. Den sortens beskrivningar på all verksamhet är det vi far efter här. För den är nämligen möjlig. Då måste du beskriva kvalitetskrav, du måste beskriva eventuella kompetenskrav. Man vill ha med, man beskriva volymer. Man beskriver verksamheten så som man vill få den genomförd. Och då kan man också ställa det mot den tänkta finansieringen och se liksom att nej, men det här går ihop eller nej, det går inte ihop. Man kan inte så att säga, man kan inte förvänta sig den här kvaliteten och tillhandahålla den här resursen. Då kommer de här dialogerna igång på ett vettigt sätt. Summerat så brukar vi säga här att det är bra om alla verksamheter har verksamhetsbeskrivningar som till sin utformning ser ut som de här upphandlingsunderlagen. För då är det på något sätt möjligt att börja titta på dem och ställa det mot den tänkta finansieringen och se hur väl stämmer det här med varandra. Om vi går tillbaka till själva ekonomistyrningsprocessen. Vi har pratat om att en budgetprocess som på något sätt slutar i att det skapar åtagande. Alltså cheferna åtar sig att genomföra budget. Det gör man genom att man förstår det delaktigt. Man vet hur ens roll är i själva budgetarbetet. Och man landar i att ens eventuella synpunkter blir hanterade. Och är beredd att ta ett åtagande för att hålla en budget. Vi tar fram de här beskrivningarna som på något sätt ska vara bilden av vad som ska genomföras och budgeten är då för resurserna för det. Då behöver man också utöver det, då behöver man veta vad är
vad är min roll och vilket mandat har jag? Vad förväntas av mig utifrån den dagliga styrningen? Och då, helt enkelt, vem gör vad i ekonomistyrningen? Och då finns det några saker som vi har noterat att man faktiskt behöver tänka på. Ett, man behöver tydliggöra vad kommunen lägger i begreppet budgetansvar. Jag har varit i väldigt många kommuner, alla säger att man har budgetansvar om man är chef, men jag har varit i väldigt många kommuner där man faktiskt ligger och drar över budget som chef år ut och år in. Och man uppfattar kanske inte att man har mandatet att göra några förändringar som skulle innebära att man inte drar över sin budget. Nu sticker jag ut hakan igen, men det innebär faktiskt oftast att man behöver sänka personalkostnader, göra saker som innebär att personal, fackföreningar och annat kan ha synpunkter. Det händer inte av sig själv i alla fall. Och då får jag till svar att nej, men jo, jag har budgetansvar, men jag drar över. Jag talar om att jag inte kommer hålla det, och så rullar det på det här sättet. För att kunna ekonomistyra så behöver det vara tydligt vad förväntas av en funktion och vad händer om man inte lever upp till förväntningarna. Det vill säga, vilket ansvar följer av funktionen och vilket mandat innehar då funktionen för att kunna ta det ansvaret. Man måste koppla ansvar till mandat. Och ger man mandat till ett ansvar, då kan man också utkräva ansvar ifall man inte tar det mandatet. När vi tittar på samma bog, chefsansvaret, olika hierarkiska nivåer i ekonomiansvaret. Du har en förvaltningschef som är på något sätt ansvarig för alltihopa. Sen har du verksamhetschefer som kan vara ansvarig för en större verksamhet, och så har du enhetschefer. Hur hänger det här ihop? Alla säger att de har budgetansvar. Men hur ska det här samverka? Det är också någonting man behöver tänka till kring och tydliggöra i organisationen. Sen behöver man faktiskt ta fram rollbeskrivningar som stöder de två punkter jag just har lyft. Alltså när du kommer till varje funktion, en beskrivning där när det kommer till budgetansvar, uppföljningsansvar och så vidare. Vad innebär det? Och varför det är väsentligt, det är att jag har varit runt i många kommuner där det har varit väldigt glidande. Vilket också gör att en överställd hierarkisk nivå drar sig för att utmäta ansvar neråt i organisationen. För man känner sig osäker på vilka förutsättningar man tillhandahållit. Man har varit otydlig neråt. Om vi då har ett gäng chefer som år ut och år in inte klarar att hålla sin budget. För att man faktiskt kanske inte kan eller kanske inte är rustad för att göra det jobb som vi egentligen förväntas. Det här vet man inte, för man har liksom inte tydliggjort förväntningarna. Så det vi har sett är att i de organisationer där man har börjat sätta sig ner och titta på chefsrollen och tydliggjort att okej, för en enhetschef, det här är vad som förväntas. Den här förmågan förväntas av en person som ska inneha den funktionen. Det vi har sett några gånger, det är ju att när man har presenterat det för befintlig organisation, så är det flera av enhetscheferna som har sagt att det här har vi aldrig vetat om. Vi har inte vetat att det är det här som förväntas av oss. Och då har nästa del i det jobbet har varit att en del har till och med sagt att okej, är det det här som förväntas av mig, så vill jag inte ha den rollen. Därför att man tycker det där är inte det som är jag, det är inte det jag vill. Och det... Ska vi skapa en välfungerande ekonomistyrning så behöver vi tydliggöra så att säga att det finns chefsfunktioner som både vill och kan göra chefsjobbet. Rollbeskrivningar alltså. En organisation behöver också tydliggöra ekonomistödet. Vad innebär ekonomistödet? Vad ligger i alltså en förvaltningsekonoms roll eller en controllers roll? Vad gör den? Vilket ansvar har den och vilket ansvar har en chef? Och hur ska de två så att säga jaka i varandra? Och vem styr ekonomistyrningen? Vem är det? Är det verksamheten? Jag uttrycker mig på det sättet. Verksamheten genom dess chefer som på något sätt styr ekonomistyrningen. Eller är det tvärtom? De här sakerna behöver man ta. Jag tycker självklart att det är verksamheten och dess ledning som ska tala om vilket stöd behöver vi ha för att kunna styra verksamheten. Det ska inte vara omvänt, men väldigt ofta är det lite omvänt. Man har gett
den makten till ekonomistödet. Det här behöver adresseras. Mandat och roll. Jag tänkte bara exemplifiera det området med en sista punkt som jag har sprungit på några gånger. Och det är ju, vad händer i en organisation när man inte har det här tydligt runt sig och när man heller inte på något sätt hanterar chefsnivåer som återkommande inte klarar av att hålla sin budget egentligen. Jag brukar prata om någonting som kallas för hissfenomenet. Jag kallar det för hissfenomenet. Vi har en hiss i en organisation och en hiss går ju, som ni alla vet, den går både uppåt och neråt. Om vi säger att vi har tre hierarkiska nivåer på chefs. Vi har en förvaltningschef och så har vi någon form av verksamhetschef och sen så har vi en enhetschef. Och så finns det ett budgetansvar på var och en av de nivåerna. Och det jag kallar för hissfenomenet, jag kommer in i en organisation och så ser jag att enhetscheferna, det vill säga första linjecheferna, de är inte rustade av något skäl för att klara det jobb som förväntas av en chef för att klara av att styra verksamheten. Då kommer nästa nivå chef att åka ner och göra den personens jobb. Ledningsstrukturen gör att enhetschefen som inte uppfyller sitt chefsuppdrag och inte styr sin verksamhet, rätt som det får sin verksamhetschef ner i sin verksamhet och försöker göra det bättre än vad enhetschefen själv gör. Okej. På helheten då, hela äldreomsorgen går dåligt. Då drar liksom frånvaron på den här nivån då, på verksamhetsnivån av ledning, gör att förvaltningsledningen kliver ner. Det vill säga att man har en organisation där hissen hela tiden går neråt. Så rätt som det är, för att någon inte gör sitt jobb på nästa nivå, då kommer liksom nivån ovanför ner och gör dens jobb. Och då tömmer man ledningsresurserna uppåt i organisationen. Och så har man kaos. Därför är det viktigt att definiera vad är ett budgetansvar. Det är viktigt att definiera vad som krävs för en funktion som ska ha ett budgetansvar. Och det är viktigt för en organisation att hantera om en person inte funkar i den rollen. Att man adresserar den frågan och att du inte hela tiden drar ledningskraften neråt. För då tömmer du den upp till. Och då saknar vi rätt som den styrning på hela äldreomsorgen eller på hela förvaltningen. Hissfenomenet.